Boom, shakalakala, där ute i cyberrymden. Idag tänkte jag vi ska prata lite om Sveriges väljare och deras, eller vår ska jag väl säga, klokhet eller icke-klokhet. Det har ju hänt lite saker den senaste veckan. En 39-årig pappa har blivit mördad och Arja Andersson fick sig en utskällning när hon åkte till mordplatsen för att bli fotograferad. Bra att den tanten fick vad hon förtjänade, eller hur? Men hon var ju inte den enda politikern som tänkte att... Nej, men hon var ju sosse, eller hur? Och där är en sak att tänka på, va? Att de flesta som bor på såna här ställen, som till exempel jag själv, jag bor i Bergsjön i Göteborg. De flesta på såna här speciellt utsatta områden röstar ju på sossar. Och det är väl inte så klokt med tanke på att det är människor som bor på såna här särskilt utsatta områden som får lida av att sossarna är det största partiet i Göteborg. Va? Och sen har vi en annan sak som har skett den senaste tiden. Och det är ju att det har varit ett jävla käbbel om den här könsbyteslagen som Moderaterna, eller rättare sagt Tuffe Uffe, vill peta in i lagboken. Va? Ingen vill ju ha den egentligen, utom Tuffe Uffe själv och vad är det han heter? Gardell och övriga HBTQ-lobbyn. Ja. Då kan man ju vänta sig att nu har det gått illa för Tuffe Uffe. Men nej. Men nej. Tydligen så har steget gått uppåt tvärtom för Moderaterna den senaste tiden. Ungefär 2% verkar de ha gått uppåt. Va? Fastän de har haft en jävla skandal. Mm? Ytterligare bevis på dumma väljare, va? Och sen så har vi det här partiet som inte är något parti utan en lista, va? Jan Emanuels lek, folklistan, den kan väl ingen kunna tänkas rösta på, eller hur? Tydligen är det 11% idioter som kan tänka sig att rösta på folklistan. 11 fucking procent! Va? Kan tänka sig att rösta på folklistan. Ja. Så att här har vi 3 exempel på att väljarna i Sverige får vad, jag ska väl säga vi, men jag vill säga det. För jag är inte en av dem som röstar på de här lallande fånarna. Men hur som helst får vad det förtjänar.
Röstar man på galna dårar så får man galna dårars politik. Så är det. Så rösta inte på folklistan. Rösta inte på Moderaterna. Och rösta absolut inte på sossarna. Ska det vara så jävla svårt att fatta? Vad tycker du? Tycker du man ska rösta på någon av de här exemplen? Något av de här exemplen. Tycker du det, va? Mm. Ja, det är klart. Jag vill hellre ha folklistan i EU-parlamentet än jag vill ha Miljöpartiet. Hellre än sossarna också för den delen. Ja, men jag vill inte ha dem där istället för Sverigedemokraterna till exempel. Varför inte rösta på dem istället för folklistan? Alltså, folklistan är bara ett skämt. Hur kan man vilja slänga bort sin röst på ett skämt? För att Jan Emanuel ska få leka lite och för att Sara Skyttedal ska få sitta kvar och tjäna pengar. Mm. Är det så att ni vill tramsa? Varför inte bara... Ja. Varför inte bara skriva i mitt kommentarsfält? Där kan du tramsa. Där kan du tramsa. Men tramsa artigt och ärligt. För annars plockar jag bara bort din kommentar ändå. Klicka på att du gillar och klicka på klockikonen så att den själv. Skicka till vänner och bekanta. Och om du vill vara riktigt generös just nu, swisha en slant till 0730 46 70 53. Badum!